bakka så man ser allt. Du får bakka så man ser allt. Ett spår! Så fan. Fan! Den lät lite. Eller ska det stå åt andra hållet så ser man lite. Alltså om det står på den sidan fast där. Ställer du på bordet? Nej. Thank you.
Så många procent.